Det här är Tea Party. Prenumerera på den här kanalen och gilla det här klippet. Tack så mycket. Vi ska hälsa en mycket spännande gäst välkommen. Eslövs internationellt sett kändaste människa. Kanske en bit svar i Sverige förbi Johan Glans. Tittar vi under uttal på Peg Outtunes hemsida så står det Ludvig Ober eller Ludde Åberg som vi säger. Välkommen, välkommen till detta FaceTime-samtal. Känns ju konstigt att säga. Du är hemma, jag är hemma. Så välkommen till oss. Vilken introduktion. Ja. Har du sett det där med uttal på Peg Outtunes hemsida? Ja, de har frågat mig 100 gånger. Jag har nästan kommit till den punkten. Jag vet inte själv vad jag ska säga. Men nej, det var en kille som kom fram till mig så att alltså, vi måste uttala Å-et. Ja. Å-et funkar inte längre. Så vi får försöka göra det. Men, ja, men jag tycker OH är ganska smart. O, alltså det är nästan, men det är ju... Ja, det blir lite grann så. Du ska iväg och tävla. Jag tänkte vi ska börja lite där vi är just nu. Vad står på schemat? Jag ska ut och flyga idag faktiskt. Så jag flyger till sista regatotävling för säsongen. På Seattle i Georgia. RSM Classic heter den. Så för sista tävlingen. Så det ska bli kul. Peter Hansson kommer komma och vi kommer bo tillsammans och hänga där. Och sen efter tävlingen så har jag kommit ner till Svenska förbundets Svenska landslagets Thanksgiving-läger i Orlando. Så att Kul. Det blir en liten, nästan 2 veckors trip för mig. Ja. Så det blir kul att först ha lite tävling och försöka spela bra och sen så träffa lite coacher och lite andra spelare som jag inte träffat på ett tag. Ja. Varför blir det Sea Island? Du är ju nu 95 på den här höstrankingen. Försöker du liksom ta dig upp? Är det det som är målet? Eller varför blir det PGA-tävling? För jag tror många vi europeer tänker ju så här: du vann ju Europa, varför satsar du inte på Nedbank och Dubai som Vincent gjorde? Ja, precis. Nej, jag förstår det. Och egentligen så som det ser ut från början så mitt pri har ju alltid varit i USA. Egentligen hela året, ända sedan jag fick mitt PGA-kort, och det, så kommer det vara liksom fram tills jag har etablerat mig lite mer, tycker jag. Och visst, man hade kunnat argumentera för att efter jag fick de här poängen, för just nu på FedEx-ranken är lite grann i ett ingenmansland egentligen, att så länge jag inte verkligen kanske vinner en tävling så spelar det ingen roll var jag hamnar, för jag är innanför 125 men jag kommer inte riktigt till 60. Nej. Så att skulle kunna argumentera för att jag skulle åka tillväg till Sydafrika. Men som det ser ut nu så var jag inte riktigt inne i Dubai-finalen heller. Så där var jag också någonstans. Där är också lite ingenmansland, ja, precis. Ja, så att åka till Sydafrika för att spela en tävling, förhoppningsvis spela bra så man kommer in i nästa, kanske man skulle gjort. Men mitt mål sista veckorna har varit att försöka ta mig in på topp 50-rankingen, på världsrankingen. Och sen så ge mig själv bäst chanser till att göra det, vilket jag tyckte var att stanna i USA. Ja. Hur mycket, för du vann ju den här Jones Cup, eller vad heter, blev inbjuden till Sea Island. Visst var det den tävlingen du blev inbjuden till då? Ja, precis. Ja. Det är ett jättetrevligt ställe med, de har säkert en 5-6 banor på den lilla ön som ligger upp Sea Island. Och en av de banorna spelade den amatörtävlingen Jones Cup för ett par år sedan. Och så fick jag inbjudan till att spela tävlingen för 2 år sedan. Så det är faktiskt rätt skönt. Jag kommer till en pyrotävling där jag faktiskt har spelat barn. Jag tänkte komma till det. Jag fastnade på det som du sa på Worldwide Technologies Championship, att för första gången så var det första gången för de andra också. Så var det därför jag tänkte återkomma. Hur känns det att komma tillbaka till en bana? Jag vet inte riktigt hur det känns, i och med att jag inte gjort det. Men det gör ju förberedelser lite enklare. Det gör inspelsdagarna lite lugnare, för annars blir det, framförallt nu när det är 2 banor också på Seattle, då spelar vi både Seaside och Plantation. Sen så blir det lite hektiskt med inspel, man ska hinna med, man ska kolla av alla hålen, och nu blir det lite lugnare i och med att jag har sett banan innan och fått in något varm. Så att förhoppningsvis så kan jag försöka utnyttja det, men det kan jag också se lite annorlunda ut nu än vad det gjort 2 år sedan, jag vet inte. Nej. Det har ju gått bra. Alltså, en missad kvalgräns så länge du har varit proff på PGA-touren, va? För det är väl någon missad om man tittar på PGA-tourens hemsida, men det var innan du så att säga klev på proffslivet. Vad kommer du ha för
Vad är redan inringat på schemat nästa sommar? Alltså så tävlingar som du gillar som du har spelat en gång innan. Om vi börjar lite längre fram först. Nej, men det är klart. Mitt mål är att försöka komma in i de här stora tävlingarna. Och det gör jag ju egentligen genom att komma in på 50 i världen. Det är lite så magisk tröskel egentligen. Ja. Så att kommer jag över den gränsen där så ser det kanske lite annorlunda ut nästa år. Förhoppningsvis så kan jag spela de här riktigt stora tävlingarna. Både signature-tävlingarna och majorsarna. Mm. Så det är ju såklart någonting jag ser fram emot och förhoppningsvis kan göra. Men nej, det är ju det. Det är många bra tävlingar liksom. Det är många, de som jag har spelat nu över sommaren som sticker ut. Jag gillar Travelers, som var en riktigt bra tävling. Ja. Jag gillar faktiskt Detroit också. De var sneaky bra. Ja. Det var trevligt. Så det är många tävlingar som är bra. Och man, jag får nästan nypa mig armen lite grann att jag faktiskt får lov att spela dem. Ja, det är rätt häftigt. Men du har tagit an det på så himla bra sätt. Alltså, hur kan man vara så bra förberedd på att bli PGA-proff som du har varit? jag vet inte. Alltså, jag hade ju turen att jag fick spela några av de här tävlingarna innan jag blev proffs, när jag fortfarande var i skolan. Och jag tror det gjorde gott för mig i alla fall att jag fick de erfarenheterna. Jag fick spela med några riktigt bra spelare. Där vi liksom se hur de gör, och jag fick ha konversationer med de spelarna som verkligen är riktigt duktiga och har erfarenheter och så här. Och sen så egentligen bara försöka vara så öppen till allting som möjligt och inse att jag är rookie och jag kommer liksom inte kunna veta allting. Så att ha lite okej med att det är en liksom inlärningsperiod och process nu i början, och sen så tar det för vad det är liksom. Men liksom i slutet av dagen så är det är fortfarande golf, och det har ju inte ändrat någonting, utan det är bara på en liten annan arena liksom. Mm. Ja, sen du har ju kunnat ta det stegvis också. Jag tänker på det. Jag letar lite arkivet inför den här intervjun. Jag har ju faktiskt bilder på dig från 2018 på Hills. Där du kom 34 någonting där på vad det nu hette på den tiden, tävlingen. Men då stod ju Hans Larsson där. Och hur är det att jobba med honom nu? Kommer det bli mer och mer nu när, så att säga, du är på en högre nivå, att han kommer över mer, och nu är det Peter som kommer över och berättar det. Hur kommer du liksom jobba coachmässigt framåt, som du säger? Jo, men absolut. Jag har ju Hasse och Peter egentligen de som är närmast mig. Jag försöker inte ha för mycket folk runt om mig egentligen, utan jag har de som jag verkligen litar på och de som jag verkligen trivs med. Och, vi har ju ett par tävlingar som Hasse kom över på i somras, och sen så kom Peter över på någon också, så att jag tycker det blev en ganska bra mix med det. Men absolut, mitt mål är att få över Hasse så mycket som möjligt egentligen. Han har ju ganska mycket på sin tallrik när han kommer till skolan och sånt där hemma i Helsingborg, så att, och det får jag ju såklart respektera. Men själviskt sett så hade jag ju velat ha över honom lite oftare. Ja. Men jag tycker att vårt samarbete är väldigt, väldigt bra. Det har inte ändrats någonting egentligen från så som det såg ut tidigare, utan vi bara fortsätter spela, fortsätter träna, och det jag gillar är ju att vi har ju sån historik, så att han vet ju precis vilka beteende och vilka mönster som funkar för mig, och vad som, när det blir lite off och sådant, och vad kan man försöka få tillbaka. För liksom nu över sommaren så har jag spelat så mycket mer golf än vad jag gjort tidigare, och tränat mycket mer än vad jag gjort tidigare, och då dyker det kanske upp lite nya saker i svingen eller i tendenserna och så här. Så att det blir lite grann att hålla koll på, men därför gillar jag Hasse och gillar den här historiken som vi har. Ja, hur, för att man ser ju Madde, som vi ska återkomma till, Madeleine Sagström då, och de skickar mycket video till varandra. Så, är det så ni gör om du står hemma i Lubbock och tränar, eller var du nu tränar någonstans? För du är väl kvar i Texas än så länge, va? Ja, precis. Ja. Nej, vi körde faktiskt ett FaceTime igår. Ja. De flesta, vi brukar höras av ett par gånger i veckan, och jag skickar någon video här och där, och sen så är det någonting som vi försöker träna på, så kör vi ett FaceTime-pass tillsammans och egentligen bara håller koll. Oftast fördelen med mig är egentligen att det dyker inte upp så mycket nya grejer, utan det är mer att man håller koll på det som finns och så att man inte glider för långt åt något håll liksom. Men det blir mycket FaceTime, det blir mycket samtal och så lite svingvideos på sms. Vad jobbar du på? Eller så här, egentligen så är jag mer nyfiken på, är du liksom intresserad
tekniskt, det är det ena. Och det andra är nu när du har tävlat så otroligt mycket mer, är du liksom intresserad statistiskt, att du börjar titta på det, vad du ska... För varför jag frågar är bara, jag hade ju Simon Forsström som gäst, så sa han så här, jag börjar föra statistik, så tänkte jag, vad fasen gör jag det för? Jag ska ändå bli bättre på allt. Så hur är du med det liksom? Ja, det är fair. Nej, men absolut. Jag har en kille som hjälper mig med statistik. Pegatons hemsida är ju väldigt bra. Man får väldigt mycket information där. Och han är väldigt duktig på att bryta ner det och se mönster och se vad som krävs. Och i och med att fördelen att han jobbar med andra spelare också, att han kan jämföra och han kan se, ja, men denna killen är topp 10 i världen på puttning. Detta är vad han gör. Detta är övningarna som han håller på med och så här. Så att det har hjälpt mig väldigt mycket. Men sen så kör vi ju, visst jag är tekniskt intresserad, men det är ingenting som, jag har lite teorin att det kan bli lite för mycket teknik väldigt lätt. Mm. Och det är mycket som väger in i ett dåligt golfslag egentligen. Det kan vara yttre faktorer, det kan vara känslor, det kan vara vind, det kan vara vattenvänster. Och det är lätt att skylla det på tekniken, medan det faktiskt var någonting helt annat som avgjorde liksom ett dåligt slag. Så att jag tror ju mer på att så länge man håller en sund teknik innanför ramarna och sen efter så bara utspela och sen så dyker det alltid upp nya situationer med okej, då vind in från vänster till en lång vänsterflagga. Det är inte säkert att det är dålig teknik som gör att du pullar den vänster liksom. Nej, just sådana grejer. Så att, nej, men, och det var min känsla att, det var min känsla att du inte var så där super alltså supertekniskt alltså intresserad, men inte överdrivet. Men då nästa fråga, när du pratar med din statistikkille så här, vad jobbar du på? Vad vill du bli bättre på 2024? Nej, men vi har väl ett par tävlingar. Vi har två tävlingar till i år och sen så efter det så kommer vi sitta ner, gå igenom all statistik som vi har från i juni blir det då när jag blev proffs. Och sen så se vad som krävs för att bli ännu bättre. Men rent spontant så känner jag att de tävlingarna som jag spelar bra är ju sticker puttning och in mot green ut jämfört med de som jag inte spelar bra. Så att kan jag få dem på en lite högre lägsta nivå, framförallt wedge då, i och med att driver är mitt vapen. Jag gillar att slå driver. Jag slår mycket. Då får man också en del wedgar och om jag kan bli lite vassare på det, få lite närmare pinnen, då kommer mina skor att sänkas lite. Definitivt. Ja, vad roligt. Och två tävlingar till, är det då partävlingen du menar och Sea Island, är det de två du har kvar? Precis. Och hur ser du efter årsskiftet, när kliver du på? Kliver du på Kaliforniensvängen eller när börjar du tävla? Jag tänker första tävlingen på Hawaii. Jag kan inte exakt själv. Ja, men det är mitten på januari. Jag trodde inte du skulle åka till den, men det blir nog kul. Med Sony Open. Det är trevligt. Ja, jo, det är klart det är trevligt. Mitten på januari. Ja. Du, vi nämnde Madde här. Jack Clark, var det Hasses idé? Eller hur stötte ni på varandra? Din caddy Jack Clark, då ska jag säga. Jo, men det var faktiskt Hasse som lobbade idén. Jag träffade Jack tidigare. Jag bodde hemma hos dem för ett par år sedan, några dagar, och hängde med dem och så här och tränade lite grann. Så att det började egentligen i Dubai, var första tävlingen när jag fortfarande gick i skolan. Jag var amatör fortfarande och vi pratade lite grann om att få erfarenhet om en proffscaddy och vad skulle vara bästa alternativet för det egentligen. Och Jack kom upp som en räddare och trivdes bra från början egentligen och tycker det har funkat väldigt bra. Och så har vi egentligen bara kört på henne sedan dess. Och jag gillar, han är väldigt lugn, han är väldigt sansad och hanterar väl egentligen alla situationer på samma sätt. Oavsett om jag är 600 eller om jag är 6 över eller om vi är 7 slag från ledningen eller 1 slag från ledningen. Och det är lite så jag försöker liksom approacha en golftävling och då behöver jag någon som är likasinnad. Vincent Norman fick fråga av en klubbkompis på Haninge om han hade hunnit fira. Så sa han, det har jag inte hunnit. Har du hunnit fira någonting? Nej, egentligen inte faktiskt. Förutom söndagen Ryder Cup då? Ja, precis. Förutom den då. Men sen var det direkt när jag flyg nästa dag. Så att, nej, men det har blivit ganska intensivt. Alltså sista
4 månader känns som jag har bott i en resväska och har inte varit hemma så mycket grann. Men när man väl är hemma så söker vi käka några goda middagar, dricka lite vin och sånt. Men absolut inte liksom, det tar något tag att kunna hinna reflektera och fira liksom. Och sen är jag lite så också att jag är ingen stor firare liksom när jag kommer till golftävlingar, utan nej, det är klart det är kul att gå ut med kompisar och klubbar och sånt, men det är ingenting som lockar mig sådär jättemycket egentligen. Du har ju ändå coolaste profilbilden på Instagram i Sverige nu. Det, alltså... Jag tyckte den bilden var ganska bra. Men det är ju skitbra, men det, hur coolt var det inte att byta till den då? Jag bytte från min sån här profilbild från skolan. Ja, för cool. Ganska tradig, så fick ta in en annan nya. Men du, det har gått 6-7 veckor nu sedan Italien. Hur tänker du på det när du tänker tillbaka nu? Nej, men det var en helt fantastisk vecka och upplevelse och någonting som liksom, det match var ingenting som jag någonsin har gjort tidigare i mitt liv, och det är så annorlunda tävling och det är så annorlunda atmosfär mot en tävling, och det är liksom få dela rum med dem som verkligen är bäst i världen och få prata med dem och få min del och skapa relationer med dem och kunna hänga och snacka skit med liksom de killarna i. Det är väldigt, väldigt häftigt. Ja, och jag tror att det har hjälpt mig ganska mycket också att ha de erfarenheterna och liksom, när vi spelar inspel med dem och liksom fråga frågor och hur gör du här? Och då vet man ju verkligen så här, men om McIlroy gör så, ja, men varför skulle inte jag göra så? Varför skulle inte jag tänka så? Ja. Om han liksom den där resonerar på det viset. Så att jag tror att få ha sett det i första hand liksom av fått de upplevelser gjorde det, eller gör det mycket enklare för mig när jag kommer till en annan tävling, för då vet jag okay, men han skulle gjort så här eller han skulle inte ha gjort så här. Och då blir det lite enklare för mig att liksom vad ska man säga, ha det som lite i bakhuvudet egentligen. Ja. Men väldigt, väldigt, väldigt coolt. Hur kom det sig med Hovland då? Var det bara statistik eller hade ni liksom hängt lite, eller hur kom det sig att det blev ni? Ja. Vi känner varandra lite grann sen tidigare, inte mycket dock. Men vi spelade inspel tillsammans. Vi gjorde vi hade en sån här liten dagstripp till Rom egentligen veckan, samma vecka som Wentworth. Så vi spelade tillsammans där, hängde, käkade middagar och så alla inspelsvar spelade vi tillsammans. Och jag tror det har lite grann med statistik att göra, absolut. Men jag tror också det har lite grann att göra med att vi kommer från en ganska lik bakgrund. Ganska... väldigt lika kulturer, och då blir det att mitt i det kaoset som heter Ryder Cup så kan man prata svenska och norska liksom. Så att jag tror det gör det lite lugnare, och sen är jag uppenbarligen en av världens bästa golfare, så jag säger inte nej till det. Nej, vilken FedEx han gjorde. Men det var många amerikaner som hängde upp sig på det. Fasen, kan Ludde norska, eller kan de har inte liksom fattat hur det funkar mellan norska, norrmän och svenska. Ja, det blir lite svårska. Ja. Avsluta, för att vi har bara 3 minuter till, sen ska du iväg till flyget. Så jag tänkte jag skulle avsluta med några roliga frågor bara. Vad har du i bagen som ingen annan har, tror du? Alltså, jag tror inte jag har någonting som sticker ut. Jag stoppar faktiskt i en träskjö handen. Ja, men nu tänker jag. Det vet jag inte om så många år. Nej, det är inte så många. Men jag förstår att du tänker någonting annat. Ja, men du, hur långt slår du träsjuan? Är det gapet mellan, vilket gap ska den? 220 meter rätt upp i luften typ. Ja, landar mjukt. Jag går högt som fan, gör den. Jag går högt som fan. Men den är liksom, vad har du i toppen av vägen om du har en träsjua? Hur tänker du då? Jag har lite olika alternativ, men just nu har jag fan 22. Driver, trä 3, trä 5, trä 7, så kan jag hoppa och studsa lite däremellan. Ja. Och sen efter trä 7 är det järn 4, 3, 4. Jag har ju sen 2 och 3 också, men det blir lite väl att spela med alla dem. Får jag offra en putter och en sånt där wedge kan man. Ja. Men du, hur, för vi vet ju att hur du driver från tis här, vad slår du från 150 pinnen? Sådana säger inte ni längre, det är 9 eller? Hur långt slår du? Nej, alltså grejen är jag slår min driver. Jag får ut mycket längd av min driver, men mina järn slår jag inte så här fantastiskt långt, utan jag har en 8 på 155 typ, 9 på 140. Och jag gillar inte att slå fulla järn heller. Nej.
min tendens blir lite grann när jag slår fulla järn, slår hårt på bollen, spinner den upp lite grann. Ja, just det. Och så blir den ännu kortare liksom, så att jag har lite, jag brukar inte slå mer än kanske 90%, 85% på en bergvåka. Eller på en... Rätt järn. Snyggt. Och när du är på med dem där, det ser så jäkla fint ut när dina järn sitter. Så det syns nästan att du svingar 90. Ja, kul. Ja, men det, jag gillar att slå driven hårt, men järn gillar inte att slå sig helt hårt. Nu kommer en statistikfråga. Vad gör du på fredagkväll? När du är ute och tävlar? På tävling? Ja. Lite olika, lite olika. Vi ofta försöker vi, i och med att vi är ute på resande fot så mycket, försöker vi hitta ganska trevliga ställen att käka på kvällarna. Jag har bott en del tillsammans med Vincent när vi har spelat tillsammans, så vi har försökt hitta någonting. Och jag har ju lite fördelen att jag kommer från college egentligen, och då är det ett gäng som också har gjort det de sista 2-3 åren, så att jag känner dem ganska väl, och då är det ganska skönt att ha ett lite socialt gäng man kan ut och käka med och så. Men ofta så blir det ju, när man är iväg på tävlingar, blir det oftast sängen ganska tidigt och så här. Men nej, jag bara frågar för du har högt snittskår på lördagar, så jag bara undrar vad du gjorde på fredagkvällar. Yes. Jag tänkte, vad fan, jag får inte statistik grej nu. Ja, det är möjligt. Ja, nej, det är så få. Du har ju så litet urval än så länge, så det, vi ser inga tendenser. Ja, men det är kul att det har gått lågt ganska många söndagar. Vilken söndag har varit roligast i år? Jag tror nog den roliga... Ja, jag är nog två stycken. Min första, eller den första bra söndagen som jag gjorde var John Deere tävling i somras. Den tyckte jag var ganska bra, för det blev lite så att det var skönt att liksom få avsluta bra. Ja. Och liksom bara lite visa för mig själv att jag kan och såna här grejer. Men sen tyckte jag den jag gjorde på Las Vegas den veckan också var bra. För jag var så jävla trött. Ja. Jag kände sliten. Ja. Och då var det så här, jag såg ljuset i tunneln och bara försökte först för slag som möjligt, sen så komma hem. Och sen så spelade jag ganska bra och hoppade upp på lärartavlan. Men ja. Jag tror de två sticker ut lite grann. Ja, snyggt. Och även Schweiz såklart väl. Ja, Schweiz, absolut. Ja. Schweiz var riktigt bra också. Ja. Jag tänkte, Fenway Sports Group, det kom ju något rykte från Alan Shipnack att de skulle lägga bud på PGA-touren. Då skulle du spela för samma ägare som Liverpool, alltså typ spela för Liverpool. Då skulle det kännas. Ja, just det, sen de Boston-killarna. Nej, men det hade ju varit helt... De kan lobba in mig på bänken i Liverpool då, hade jag inte sagt nej. Ja, men du spelar central mittfältare, va? Jag gjorde det när jag spelade själv. Ja, det kan man tänka sig. Du har liksom huvudet på rätt kön. Steven Gerrard var ju min absoluta favoritidol. Ja. Jag ville ju vara precis som honom. Så jag försökte spela som honom också. Jag gjorde inte riktigt det samma nivå. Men... Nej, jag fattar. Nej, jag fattar. Nej, men jag hade 25 minuter, så Ludvig Åberg, vilken jäkla kung du är. Och folk kommer fram och hugger mig hela tiden. Kan du inte prata med Ludde någon gång? Så att, ja. Det har jag ju velat göra, men jag tänkte att du har haft rätt mycket att göra. Ja, nej, men det var kul att vi kunde klämma in det. Ja, jättebra. Du, trevlig resa, lycka till på Sea Island. Hej, hej. Tack. Hej, hej.